What's your name again? Julia. Jackie. And what do you do here? We're talking. Talking about your trip to Suzhou. Are we going to a nice restaurant? Yes, of course. What are we having for dinner? It's iPhone 4. Yes. Okay. Yes. Oh no. What's going on, Celia? I'm going to go to a restaurant. It's called South Beauty, eller något sånt. Säkert bra kinesisk mat. Det är lagt ut på Stavanger Aftonblad. Vad är förhoppningen för kvällen om dem? Ja, nej, det är mycket för sig. Det är ju skylten. Jag ska få mig själv.